Något har allt inte saknats i mitt liv, ingen mening. Bara tomma tid för dig, men jag har en dröm. Om den drömmen står in, kommer min lycka bli extrem. Jag vill ha saker i mitt hus, en massa prylar som ger ett tyck och rus. Och jag längtar efter att få köpa dem, för det finns ett stort problem. Jag är inte rik som ett troll, min ekonomi den läker som ett såll. För vid bankomaten när jag gör en kontroll, finns det konto dyra spänn. Hur ska jag nu nå min ambition utan pengar? En svåra sekvation, hur får man prylar om man är en fattigjon? Jag har inte löst det än. Ta det lugnt bara, ingen fara. Göran Karlsson säljer billig skit. Vadå? Man köper, ja, Tycker du för mig att bara i extas? Till exempel om jag tänkte köpa mig en vas eller havrefras eller ett mini, ja, så är det dit som jag kosan styr. Jag ska köpa en höna och en kvast, jätteliten penna och kakelugn i plast. Och jag vet, kanske den går sönder i en hast, men den var ju inte dyr. Och en badboll kan vara bra att ha två. Och kräm en rolle till ett eget hemma spa. Tusen tycker stenar och en lampa som är bra till att bygga en egen fyr. Tycker lycka att få köpa en sked och ett garage med en flottmoped. Jag vill leva, jag vill dö i Ullared. Jag är så glad. Jag blir yr, kom nu skynda. Dags att fynda. Här på Gekos finns det billig skit. Vadå? Man köper, ja, Down, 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 down,